슈그토, 슈그토? 네, 요, 슈그토, 슈그토, 인데 슈그토, 슈게. 슈그토, 슈그토, 선, 슈그토, 트랫띠. 에, 스크립 텍스틸 에노 피에썸 레더틸 베렉니안. 그때 덮어, 어. 깜빡 여기 스케인티 스크립, 아마 니 칸델 베렉타 리타. 오늘 부서면 엔코마피라. 부서면 엔코마피라. 요. 그럼 이벨, 세야, 아, 엔와라. 그럼 example. 하루 에갓. 40% 2 år i rad, eller 2 dagar i rad, eller 3 dagar i rad. Det får ni bestämma. B. Ser du? 15 000. Du bestämmer med 0, nej, 1,07. Okej. Jo, en vara hade, som kostade 15 000, sjönk med 0,84. Nej, sjönk med 16%. Men det sjönk först med 16%. Så, därför 100 minus 16 är 84. Och sen, den, efter ett tag så ökar den 7%. Så, kanske första året. År 1 ser vi, sjönk med 16%, år 2, ökat med 7%. Kan ni använda de idéerna som jag har berättat?